Urin är en av kroppens avfallsprodukter som bildas i njurarna i samband med att blodet renas. Från njurarna transporteras urinen genom urinledarna ner till urinblåsan. Om urin backar tillbaka från blåsan kan det vara skadligt för dina njurar. Därför är det viktigt att du tömmer urinblåsan regelbundet. 4 till gånger per dag är lämpligt, beroende bland annat på vätskeintag, kost och medicinering samt orsak till kateterisering. Var noga med att urinblåsan blir helt tömd varje gång eftersom resturin i blåsan kan orsaka urinvägsinfektion. I denna film kommer du att steg för steg lära dig hur du tömmer din urinblåsa med en kateter. Det är faktiskt rätt enkelt, men kräver självklart lite övning. Börja alltid med att tvätta dina händer med tvål och vatten. Se till att du har tagit fram allt du behöver innan du sätter igång. Du behöver en kateter och möjligtvis även en mild tvål och, om du vill, något att tvätta dig med. Använd gärna en spegel som kan fästas på låret. Ställ dig vid eller sätt dig på toalettstolen i den ställning som passar dig bäst. Om du kan kissa till viss del så prova alltid innan du kateteriserar dig. För att göra kateten klar ska du först bryta förseglingen. Håll kateterförpackningen lodrätt så att hylsan med kragen är vänd nedåt. Bryt förseglingen genom att vrida de två hylsorna åt olika håll. Dra isär hylsorna tills du hör ett klick. Frigör kateten genom att vika isär de båda hylsorna. Den nedersta hylsan kan tömmas på vätska och sparas till senare. Kateten är nu klar att användas. Placera kateten så att du enkelt kan ta tag i den. Se noga till att den glatta ytan på kateten inte vidrör dina kläder eller hud. Var noga med din hygien. Det räcker att tvätta underlivet en gång per dag och när du upptäcker synlig smuts. Att använda en spegel som du fäster på ena låret kan vara till stor hjälp den första tiden innan du lär dig var urinrörsmynningen sitter. Sära på blygdläpparna och identifiera urinrörsmynningen. Tvätta framifrån och bakåt för att undvika att föra in bakterier från ändtarmen in i urinröret. Fortsätt att hålla isär blygdläpparna med din ena hand. Se till att kateten inte kommer i kontakt med något innan du för in den i urinröret. För att underlätta införandet är det viktigt att du slappnar av. Håll i handtaget på kateten och för lugnt och kontrollerat in den i urinröret. Om kateten hamnar i slidan istället för i urinröret tar du en ny kateter och prövar igen. Om du håller med ett finger över hålen på konan innan urinen börjar flöda kan du undvika okontrollerat spill. Fortsätt införandet tills kateten når urinblåsan och urinen börjar rinna och fortsätt därefter ytterligare någon centimeter. När urinen slutat rinna ska du hosta till, röra på överkroppen eller krysta lätt för att på så sätt säkerställa att blåsan blir helt tom. Dra långsamt ut kateten en liten bit. Om urinen återbörjar börjar rinna väntar du tills dess att det är helt tomt. Du kan slänga din kateter och förpackning i hushållssoporna. Spola inte ner förpackningen eller kateten i toaletten. Tvätta händerna och du är nu klar. Självkateterisering får utföras först efter noggrann instruktion av läkare, uroterapeut eller sjuksköterska. Denna film ska enbart ses som ett komplement till den instruktionen.